Ja. Ja. It's optimal. Ah, snyggt. Alltså, det är långt reverse, eller? Ja, men det skulle typ inte vara en smash. Och så kan man få en lång tid. Vänta för länge. Men varför gör jag sådär mot fem? Nej, skit. Jag hade träffat mig, men hade varit modigare. Va? Du hinner inte locka den där. Ja! Det är fel. Kassa fram på den andra sidan. Vad fan? Shit, fick du fotstopp med det? What? Jag håller också med. Jag tyckte jag skulle... Var du vänd från mig måste du vara? Det var inte mer. För du träffade ju... Jo. Sen den hade in, den var den fejden. Haha, det var märkligt. Jaja. Vilken van man? Jag bannar TC. TC. Tannis TC. Nej men. Jag kan inte skicka till cloud. Nej. Ah shit. Snäckt. Jag har blivit sämre då. Jag tror det är mer än vad jag fick.
Ja, nej, det var mycket roligare för mig. Det var ett citat från en film som mina kompisar från Umeå. Ja. Så är det, ja, så ser man en kille som bara gör jättemycket. Och den andra, jag har också tränat. Och så gör han såhär hantel under vattnet. Och sen just det, och så flyter hantel. Ja, men du, jag stannar kvar. Du också? Yes, jag är en väldigt bra. Vi kallar och kallar fem. Då kör vi lite efter. Och sen, När man väljer, Förutom om man spelar Robin, för då suger jag inte. Har du ens sett Robin? Ja, jag har sett. Han suger oh, han har ingen rage. Han har ju tvär. Han har ingen rage. Alltså, det går typ här. Sen, så här bred här. Så här bred Robins Det låter som det. Alltså det kan hänt någonting dock, för det brukar inte vara så här.